Jag vrider upp klockan precis. Bäddar sängen innan. Katten gick ut, så kom in igen. Jag bäddat. Ja. Jo, jag skulle säga att 1968, då ersattes de där 170 kubiktummarna av 200 i Fordarna. Och jag kan tänka mig att det fanns 170 efter också, som snikmodeller då. Kanske 144 med. Det vet jag inte riktigt hur länge de 144 gjordes. Men och den 200, den fanns ju bara med en trim, 120 hästar. När jag hade min Mustang, den var 200. Det var överliggande kamp på dem, så var inte häftigt. Och 7-lagrad vevaxel. De hade 5-lagrad vevaxel. Och så lite finare motor tycker jag. Och den skulle vara 135 hästar. Jag kommer inte ihåg vad det stod på papperna heller, tyvärr. Men jag tittade på olika sätt. Jag hittade bara 120 hästars. Alltså bruttohästar. Sen förmodligen var det 120. 135 sa jag att det var när jag hade den. För det var när jag köpte den av en bekant då. Då sa de 135. Eller det var en bekant till mig som köpte först av en annan bekant. Sen köpte den av den bekanta. Så vitt jag vet var 120 hästar. Jag tror inte de fanns med annat. Från de där 2,8, de fanns 170 kubiktar, de fanns med lite olika trim. Olika modeller. Men sen gjorde de ju så att de hade bara den där 200 som en modell. Det var ju enklast så. Och sen om man ville ha starka motor fick man köpa en 8 helt enkelt. Och 200, det är alltså 3,3. Det är ganska enkelt att räkna för att en dit är ju 61 kubiktum. 24. För det är 61,0. Så still här i skallen. 61,0.